Den där snubben med jättelång hatt som vi har Ja. sett springa runt. Vi har råd med den hatten, Matte. Vänta, har vi det? Ja. Va? Jag ska köpa den hatten. Jag vill också ha jag den. Jag har den hatten. Så, vänta, varför är någon över oss? Varför står någon på oss? Jag har ingen aning, men nu har jag min hatt. Oh, jag vill också. Okej, okay, ska jag sätta på min hatt också? Aha. Hallå eller? Hur fina? Ja, jättesnygga, herregud. Ingen har större hatt än vad vi har. Jo, den här. Nej, vi är lika stora här. Men vi vet att den här personen har copyrightat oss. Rakt ja. Om. Det är bara. Oj, vi kan typ slåss med våra hattar. Heja. Kan vi? Heja, heja. Heja. Det här var det bästa någonsin. Ja, alltså. Tänk alltså, liksom att det hårda arbetet vi gjorde, det lönar sig verkligen. Mm. För det är liksom den här hatten. Snälla, vem vill inte ha en sån här hatt? Men Matte, det finns ett berg där borta. Men där finns. Ska vi se, ska vi se ifall det går att bergsklättra på berget? Oh. Ja. Ja, men vi kör. Det ser ut som att det går att bergsklättra. Oh. Epic! Då kör vi. Alltså, nu kör vi. Liksom, våra djur lever ju livet. Ja. Bergsklättring med oss. Ett ägg till. Hur har du en säl som flyger liksom? Jag vet inte. Det är en magisk säl. Ja. Har du någonsin sett den större hatten? Nej, faktiskt inte. Jag har sett stora hattar, men det här är galet stor. Hello. Hej. Hej, I'm back. Hur känns det att jag är så nära ditt ansikte? Jag vet inte. Jag skulle liksom iväg en liten stund som bara. Men du typ flyger. Gör jag? Ja. Ja. Jag vänta, varför har du magiska krafter? Jag sitter fast. Jag satt mig fast mot dina knän. Vad klänger jag mig mot dig? Ja. Jäklar. Jag märkte inte av det. Jag trodde jag stod som en vanlig människa. Ja, så kan man också göra. Ja, nu går vi. Nu kör vi. De visste. De visste att vi skulle komma. Hallå där, vi har lika stor hatt som han. Ja. Visst är vi episka. Det finns en bro här, Matte. Då går vi på den, eller är den säker? Ja, det funkar. Den var jättesäker. Vi testar okay, hoppa bra. På den. Då kör vi. Hopp. Oj, nu kommer han och knockar mig med hans huvud. Ja, han har jättestort huvud. Men vi har långt huvud, så... Ja. Så, nästan samma sak. Vi är snabbt på toppen. Det här är Mount Everest. Men det här är en säl. Nej, men... Matte. Vadå? Det finns blåa kors. Nej, men alltså, va? Varför är vi inte där? Vi ska dit. Vi måste dit. Jag tror detta är vägen till de blåa coinsen. Den tunneln där ser ut som. Ser den creepy ut? Jag vet inte. Ska våra vi köra? Våra hattar går in i den. Ja, vi kör. Wow. Wow. Oh, blåa coins. Vad är vi där vid? Hur mycket får man för ett blått coins? Ingen aning. Man får typ 10 kronor. Oh. Nej, jag trillade ner. Och vi som kämpade för alla de här pengarna utan att märka av att det fanns blåa coins. Ja, de kunde, jag tycker att någon hade kunnat säga det till oss. Här är mer coins. Ja, oh. Det är mer coins. Bling, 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 bling. Alla våra coins. Och en portal, Matte. Vänta. En portal. Oh. Öppna den. Let's open it. Då kan vi ju komma hit och plocka ännu mer pengar sen. Så blir vi ännu rikare. Tänk om det finns ännu dyrare coins någonstans. Ja. Oj. Nej, jag trillar ner. Jag trillar Nej, ner. Matte! Jag trillar Nej! Ner. Vad finns där nere? Vad är det röda där? Det var en boxning. Nej, jag springer. I'm Matte, running. Jag vet hur du ska göra för att komma tillbaka. Hur ska jag göra? Klicka på risbarn. Ja. Och gå igenom den gula portalen. Snart kommer jag se dig. Jag ser din topphatt. Hej. Där är du. Kom, kom, kom.
Här är Misberg. Åh, grön! Och en hatt! Åh, man får kika av den gröna! Och så... Vi blir svinrika! Ja. Varför kom vi inte upp hit tidigare? Ja, varför gick vi in i skogen? Ja. Varför gjorde vi det? Vi var av skogarna i rika ställen var på. Nej, det är Mount Everest. Precis, det är där vi tjänar pengar. Matte? Ja? Det finns en kanon här. Ska vi skjuta oss iväg? Jag tror det. Men undrar var vi hamnar om vi skjuter oss iväg med den kanonen. Ska vi testa samtidigt? Ja, det låter inte som en idé. Ja. Oj. Oh. Hello? Jag var inte beredd på att... Hej. Hej. Oh. Jag vet inte om jag har fastnat på huvudet lite. Nej! Då du. Jag plonkade iväg. Nej! Oj. Det där gick ju... Bra. Det gick jättebra. Men vad är detta? Änglavingar. Wow. Och kommer du ihåg det förra stället vi var på? Ja. Det hade ju också en sån här knapp på. Ja, men... Den saknade bara någonting där på. Vad är det här för creepy knapp? Vågar man ställa sig på den? Du kan testa gå på den. Ifall jag du testa? Dör så... Ja. Det händer ingenting. Men, wait, hallå? What? Har någon redan stått på den och kan... Öppnat den här kanske då? Men det finns inga ägg här. Nej, det känns lite konstigt. Jag vet inte ens vad man behöver ägg till. Men jag känner att ägg är värdefulla. Ja, man får ju så lite av dem hela tiden. Ja. Vi går in. Och när vi var uppe, där uppe, så såg jag att det fanns en vad heter det? Öken. Ska vi sticka till öken? Ja. Vad står det här? Va? Nej. Nej, fake. Det skiter vi i. Titta vad mycket grejer som finns här. Det finns en portal här också. En rosa! Åh, tror du det finns något värdefullt på pyramiden? Jag vet inte. Det känns som att det är liksom högt och går långt att gå. Det känns som att det borde finnas någonting. Let's go. Det syns som att det finns någonting med. Ja, det blänkar. Det ser creepy ut. Vad är detta? Jag vet inte vad det är. Vad läskigt. Ska vi ta den? Jag tog den. Oh. Hur ser det ut på? Nej! Vad äckligt. Nej, den här vill inte jag ha på mig. Så. Hörde jag att man hör havet rinna här i öken? Ja. Men det var havet under... måste vara nära. Jag måste vara väldigt nära, känner jag. Det finns en massa guldäng där uppe. Är det kanske någonting vi vill till? Går och klättrar upp dit här imorgon. Måste man tagga sig på kaktusen? Nu taggar vi. Aj. Nej! Det ser inte ut som man kan hoppa upp hit. Eller man kan hoppa på varandras huvud. Men då kommer inte vi på... Oj! Vänta! Vi fick upp oss båda! Hur? Epic! Det där var sjukt. Vi båda måste... Vi klarar det! Nice! Vi är så bra på detta. Vi fuskar världen! Nice! Ja. Det här är... gröna coins. Det är fullt av gröna coins här, Matte. Vi måste hoppa tills... Jag tror de här hattarna har lite magiska flygstudskrafter. Oh, titta! En massa grönt. Oh, så mycket pengar! Nice! Ja. Jag ska ha allihop! Jag tror inte det var mer än man skulle upp hit, men jag tror att de som ändå lyckades gå upp hit skulle få ett pris. Vi är pro! Vi är pros! Vi är pros! Jag ser att någon försöker komma upp. Här är vi! Här är vi! Haha!
Vi klarar grejen, vi är inte klarar. Men att det här var åtta i havet vi pratade om. Är det det vi hörde? Ja. Vågar man hoppa ner i det? Nej. Där finns fler topphatt. Det fanns de där. Det ser ut som att det blir djupare ju längre ut i havet man kommer. Så jag tror vi måste hoppa åt detta hållet och ner. Ja, då kör vi. Ja. På tre. Ja. Ett, två, tre. Wee! Oh. Vänta, va? Vänta. Oh. Nej. Matte. Va? Det finns grejer här. Det finns... Åh, ska vi plocka det? Ja. Det finns en octopus. Vi tar den. Vi tar octopusen. Wow. Yeah. En mussla. Ja. Epic. Wow. Det finns en topphatt här som går med oss. Wow. Ska vi ner? Vågar vi? Wow. Wow. Åh, nej. Oh, no. Matte. Oh, vi klarar oss. Om vi kollar ner så är det väldigt djupt. Åh, det här är ju stället där man kan utforska som mest. Jag vet inte hur man skulle kunna komma dit bort. Eller hade man behövt gå? Ja, jag kommer. Nu passar en säl här. Den simmar. Ja. Oh my god. Åh, nej. Nej, Matte! Du trillar ner. Ja, jag kommer, Matte. Du får inte råka trilla ner. Nå, jag trodde... Jag såg ingenting. Vi utforskar. Åh, herregud, vad mycket gröna coins. Oh, det finns en portal här. Oh. Matte! Du trillar ner. Jag får ner och trillar ner. Åh. Jag lever fortfarande. Vänta, va? Jag bor i lavan. Och jag bor hos dig. Hello. Är du i lavan också? Nej. Jag sprang på kanten och sen bara plopp. Och så var jag här nere. Jag tror det bara är att klicka på respawn. Vilken av dessa portalerna är den under vattnet? Lite längre. Nej. Vi vill ta den blåa här. Och så kommer vi kunna ta den här episka grejen. Så vi måste bara gå runt allt. Eller hur gör man det? Jag tror man måste klättra där. Vi klättrade. Men vad är det för något? Är den här? Jag ska kolla. Är det en fisk? Det är en fisk! Ah. Ah. För att få den här fisken. Ja. Ska vi sticka till öken? Ja, det är en plan. Vi hoppar ner så långt vi bara kan. Tror du det är säkert att hoppa ner här? Jag tror det. Vi hoppar. Wee! Matte, fisken! Oh, fisken! Nu tar vi fisken! Nu tar vi fisken! Den är vår! Woo! Äntligen! Alltid velat ha en fisk! Alltså, vi är så coola. Vi är så coola. Aldrig någonsin kunnat äga en sån här stor fisk. Nej, den är giganom. Och sen ska vi ner här, kolla. Och en octopus! Oh. Nu har vi ju plockat två octopus, tror jag. Det finns en stor octopus, en liten octopus. Det är du. Vem? Du är en... Octopus? Ja. Men hallå? Jag vet inte ifall det finns mer här i ravinen. Det känns inte som det. Jag har inte sett någonting. Det finns en hamn där uppe och så finns en liten miniö. Ska vi kolla till dem? Det kan vi göra. Oh, det finns en kanon! Ska vi testa den? Ja! Alltså, kanoner. Än så länge bara kanoner lättar oss till bra saker. Den kommer säkert ta oss till en jättebra ställe. Oj! Wow. Wow, röda coins som inte är värt någonting. Wow. Jag tycker jag ser någonting där borta. Det finns en grej här. Under construction. Vadå? Vi kan ju ändå hoppa. Ja. Det där är en scan. Det är ingenting här.
men vi diskuterade lite innan. Som inte togs med att vi bara saknar en portal. Och det gör vi. Ja. Jag saknar denna portalen, gör du det också? Jag saknar också denna. Vad kan den vara? Har vi någonsin gått i den vanliga skogen? Jag tror inte det. Ska vi gå in i den vanliga skogen? Jag vill göra det. Det finns någonting här borta. Åh, det är här man har nycklarna. Titta! Åh, här är portalen, Matte. Vi tar den. Här är nycklarna. Det är till en stor portal. Men frågan är... Så nu har vi alla nycklar. Nu ska vi ju bara få... Nej, nu har vi alla portaler. Så nu ska vi bara få alla nycklar. Men hur får man det? Ja, det finns ju ett helt nytt ställe här inne. Tror man får tag på alla nycklar här inne? Eller, här var eller vad är det här? Nej, och jag rör sig ner. Oj, jag... Det här var kul att åka ner där. Ska vi testa? Ja, vi testar. Wow. Vad hände? Man kommer tillbaka. Ja, men då är det väl bara att gå in då. Gå in, Matte. Det är bara gå. Detta är läskigt, Matte. Ja. Det är konstigt ljud. Ja. Och så är det grön eld. Oh. Grön. Det är färgen för alla nycklar. Nej. Det är här man får alla nycklar. Varför har vi inte upptäckt detta tidigare? Ska vi gå in till gröna? Vi kör. Vi går in till gröna. Wow. Äventyr. Nej. Gröna nyckeln är där. De rör på sig. De rör på sig. Och så ser det liksom typ röken som kommer. Nej, nej. Nej, Matte, du är inte. Titta. Nyckeln. Här finns nyckeln. Yeah. Wow. Ska vi ta blå eller röd? Jag vet inte vilken ser mest läskigast ut. Röd är alltid läskigast. Ska vi ta blå då, så tar vi en läskigast sen. Okej. Okay. Vi gör så. Där är nyckeln! Vi har den! Blå nyckeln! Yeah! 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 Yeah. Okej, okay, den läskigaste av dem alla. Den alla försöker undvika. Den alla fruktar. Den är ingen vi går in i. Den ska vi gå in i nu. Röd. Oh no. Ja. Då går vi. Nu går vi in. Vänta, vad är detta? Är det en väg man ska gå? Det är nog en speciell väg. Vadå, har du hittat vägen? Ja. Här. Åh. Men då måste du vara fram nu. Och hit kanske. Nej. Nej! Och vi måste ju låsa upp alla. Har du hittat den rätta? Hoppas. Jag tar alla rätta nu. Jag lyckades! Yeah! Vad händer nu? Nu ska man nu. Oj! Hur man tar sig upp vet jag inte utan att bugghoppa. Du lyckades ju med den. Hopp! Vi klarar det. Wow! Yeah! Tre nycklar! Var det så lätt att... Och då behövde vi aldrig göra det där. Så, då är det bara att gå i. Då vi har alla nycklar. Och livet är helt okej. Okay. Nu är det den sista portalen. Vad tror du finns där inne? Jag vet inte. Tänk en skatt. Oh, jag hade så gärna med en stor skatt. Jättemycket pengar, jättedyra mynt. Ja. Oh. Är vi beredda? Jag tror det. 1, 2, 3. Ska man gå in i den? Vänta, va? Den är svart! Okej, vi går. Nej. Vad är detta? Jag vet inte. Vi kanske har en råd med glaset. Snart. Och sa du inte att det kanske finns en skatt här inne? Jo. Innan. Vi tar den. Vad finns? Vad fick man? Fick man pengar eller? Ja. Man fick typ 30 000 eller 20 000 tror jag. Åh. Jag tror vi har råd.
glas kostar 100 000 matte. Ja, 100. Har du 100? Köp glas. Ska jag köpa glas? Köp glas. Bye. Okej, okay, vi får ändå se. Ja. Det var inte glas. Jag lyser. Du lyser helt lysande. Det är då... som kostar 100 000. Men frågan om du har kanske råd med glas då. Det kanske är den för 15. Ska jag testa köpa den för 15? Ja, eller... ja, gör det, testa. Okej, okay. Jag ska byta till den nu. Det var den! Det var den! Ja, det var den hela tiden! Jag kommer att vara glas hela tiden! Oh my god! Jag har alltid velat vara glas! Ja! Oh my god! Jag vill också, jag blev lysad istället. Men det funkar bra ändå. Du betalade 100 000 för det där. Ja. Du har betalat 15 000 för det du egentligen vill ha. Oh ja. Oh. Matte. Ja. Jag kan få hår. Se här. Oh. Wow. Ser jag cool ut? Jäklar vad cool du är. Jag är cool. Ja. Men då var vi färdiga med detta spelet, Matte. Ja. Det var kul att göra. Ja, alltså det är lite unikt. Två ägg, eller ägg på ben. Ägg på ben. Tack för att ni tittade. Ni får jättegärna prenumerera och gilla videon. Och kommentera. Matte, vad tycker du om ska kommentera? Ägg med ben. Ja, kommentera ägg med ben. Kommentera vad er favorit är. Det är viktigt. Mitt är glasägg. Och mitt är lysande. Ja.